Just nu befinner vi oss i Kärringsjön i Härjedalen där Nordens längsta vattenväg börjar. Och här kan ni se en strimma av det som så småningom kommer att bli Klarälven för att sedan övergå i Göta älv och slutligen rinna ut i havet vid Göteborg. Det är Nordens längsta vattenväg, 731 kilometer här från källflödet i Kärringsjön här i Dalsfjällen ner till havet ut i Göteborg. Och vi tycker väldigt mycket om att vara ute, har gjort en del långa turer, skidåkning, vandring. Och nu kände vi att nu är det dags att prova på det här med paddling. Och den här tanken har legat och grott i några år att paddla Nordens längsta vattenväg. Men förra sommaren bestämde vi oss att nu ska vi göra det. Hur har ni förberett det? Vi har tränat paddling såklart, testat utrustning. Vi har tränat lite extra på gymmet kanske för att stärka våra kroppar. Vi har också sett till att våran hund Storm som kommer att följa med har fått vara med ute i kanoten vid flertalet tillfället. Det här med att sitta i kanot är nytt för honom. Så det har varit en invänjningsfas och han kommer att lära sig mer längs vägen och det kommer vi också att göra. Nu måste jag resa lätt. Hur packar man? Ja, men vi tänker väl som så att vi dels har en ganska lätt kanot. En älgkanot, hopbyggbar. Den väger 20 kilo. Vilket är ganska lätt för att vara den typen av farkost. Vi har också försökt att minimera utrustning. Inte ha med för mycket kläder, olika typer av kläder, utan hållit det på ett minimum. Och även vad det gäller mat och så har vi valt att skicka ut depåer på förhand. Så vi kommer alltså hämta upp mat längs vägen. Vilket gör att vi behöver inte ta all mat från start. Så det gör att vi kommer ner ganska mycket i vikt. Den största utmaningen tror jag dels kommer att vara att vi kommer att göra samma sak i ungefär 4 veckors tid. Det kommer att vara repetitiv nötning på att sitta och paddla. Så våra kroppar kanske kommer att ta viss stryk. Sen är det också det här med att sträckan är ju till stora delar ganska okänd. Så mycket blir också att vi kommer måste gå i land och reka forsar och inte chansa. Där vi ser att det är tveksamt om vi kan paddla här så att vi inte gå på någon nitlott och råka välta med kanoten så det kan bli lite väl stora konsekvenser av det. När man är ute på det här, hur mycket hinner man se? För oss är ju den huvudorsaken att vi är ute att vi tycker om att umgås med naturen och med varandra när vi är ute i naturen. Mm. Så att inte stressa fram utan att låta det ta sin tid och att verkligen få insup på den miljön man befinner sig i, det blir för oss det allra viktigaste, det är därför vi gör. Sen om vi egentligen kommer fram till Göteborg eller inte, eller vad vi nu, det är egentligen inte hela världen, utan det viktigaste är att få vara ute och få ute tillsammans. Mm. Och slutligen då, kan man följa det här spektaklet på något sätt? Ja, det kan man göra. Vi kommer med oss en så kallad spot som kommer att uppdateras var 10:e minut. Så det är som en tracker där man kan följa våran väg och se vart vi befinner oss. Och vill man inte bara sitta och stirra på en plutt, på en karta, på en internetsida, då kan vi också gå in på våra hemsidor och följa oss där i text och bild och film. Och då finns vi på www.deluxturer.se och www.varaworldwide.com och vara stavas WAARA worldwide.com. Och det kan man också klicka sig in till sociala medier, Instagram och Facebook och sådana saker, så får man lite mera bild och film och text. Mm. Så att när ni blir osams helt enkelt, då sätter ni er och facebookar. Yes. Och kanske ta fram fiskespöt för att få en liten egen stund och få fiska lite grann. Ja, så. Ja, det låter bra. Lycka till. Tack. Thank you.